seger mot Rosengård idag med 2-0. Och ditt första mål i Allsvenskan i LFC-tröjan. Vad kan du säga om det? Jätteskönt att äntligen få se biten. Riktigt bra hörna från René. Så det är bara sätta dit huvudet. Matchen i, som helhet, vi gör en väldigt, väldigt bra insats idag. Tack ska du ha. Kändes ändå bra. Vi var väldigt kompakta i försvarsspelet och alla jobbade för varandra. Så det kändes bara att det var lätt. Och, ja, det var lätt att spela idag helt enkelt. Det var skönt. Vi har ännu inte förlorat en tävlingsmatch på Linköping Arena. Är det skönt att ha den statistiken i ryggen om man ska gå ut och möta ett topplag som Rosengård? Absolut, det är jätteviktigt. Och vi vet att vi är starka här ute. Och det skrämmer ju lag som kommer hit och vet att vi är bra på vår egna hemmaborg. Så det är absolut, det är jätteviktigt.